Hej allihopa! Nu är Luke tillbaka igen med en ny video. Och i denna videon ska jag prata om hur december månad har varit. Ja, men den har varit bra. Ibland har det varit dåligt, ibland har det varit bra liksom. Och sen har det varit jul och allt och sånt. Men det är ingen snö. Snön har aldrig kommit typ någon gång i mitt liv, känns det som. Det snöade en, två gånger i år. Och sen har det försvunnit. Alltså jag fattar inte vad det är med vintern riktigt. Nej. Och kommentera om ni tycker att december månad har varit. Jag tycker den har varit sådär. Förutom man räknar med julen, att den var bra. Mm. Att det var kul att göra mina julvideos. Lucköppningen, det var kul. Ja, men det här är inte sista videon heller i denna månad. För nästa video ska bli en vlogg. Det blir spännande. Årets sista vlogg. Kommentera vad ni tycker om december månad. Jag tycker den har varit bättre än november och oktober och september. Eller jag vet inte, jag tycker nog att september har varit den bästa månaden på länge. Ja, men annars kommer ju december 2. Ja, så är det. Jag tycker december har varit helt okej. Okay. Bästa på länge nu av de här tre månaderna som har varit. Ja, men snart får vi det nya året 2021. Om 2 dygn så är det nya året 2021. Yes. Och nästa video glömde bort årets sista vlogg. Yes. Då får jag tacka för ni som tittade på denna video. Gilla, kommentera, prenumerera, spring, klon, dela, så missar ni alldeles video. Nu ska jag ut och göra vlogg, så här som nästa video. Hej då.